Laura Denise Lund, stämmer det? Ja, jo precis. Denise heter hon. Er dotter har haft en enorm tur som blev hittad av en morgonjoggare vid Ljungan. Vi har gjort allt för att höja Denises kroppstemperatur. Men hon har varit nedkyld så pass länge att hon har hamnat i ett tillstånd av koma. Va? Nej men vad hade hon vid vattnet att göra överhuvudtaget? Ja, som det ser ut så har er dotter försökt att avsluta sitt liv. Nej, men det skulle hon aldrig göra. Nej, absolut inte. Herregud. Eller hur, Martin? Nej. Ja, Martin. Vi har hittat den här dagboken. Med hennes anteckningar. Nej, men Martin. Nej. Martin! Jag gör det inte. Martin! Nej. Hon skulle aldrig göra något sånt. Nej. Ja, hur som helst så är det så att koman inte är stabil. Vi vet inte exakt hur mycket hjärnan har tagit skada. I värsta fall kan det vara riktigt, riktigt illa. Det mummer och Lass. Vad som du krossa när du var åtta. Laura. Denise. Ta för dig. Det är bra, tack. Men. Det är det ju inte. Håll inte på och nöjd med livs få tillgångar hela tiden. Gör inte det. Skärp dig, Denise. Livet är för kort för att bara hålla på och frestas. Är det bra så? Ja. Eller? Sluta tveka. Du vet vad du vill. Ta hela tårtan då. Ät rätt ut med sked. Go crazy. Vem kan stoppa oss? Alla. Inte här. Du kände till det här. Va? Du vet om det hela tiden. Alltså, Martin. Varför gjorde du ingenting för? Va? Varför gjorde du ingenting? Alltså, det är så jävla typiskt. Det är inte så jävla enkelt! Va? Vad har du gjort för att hjälpa henne då? Jag har inte gjort någonting. Men vadå? Jag har inte gjort någonting.
ta dig! Du gjorde så här, du ena! Vad håller du på med? Försöker du döda oss? Du gillar inte oss, va? Det är bra. Vi gillar inte det heller. Vi kan väl lika gärna döda oss allihop då. Ingen kommer ändå sörja. Du vet väl att pappa, han var hemma. Han hörde hur du låg i sängen och grät. Men han gjorde ingenting. För ingen bryr sig. Och mamma, varför tror du att hon alltid håller på och bara fokuserar på sin karriär och jobbar? Hon orkar inte med dig, fattar du väl? Ingen vill ha dig! Ingen! You must be something wrong with me. Cause right now I can't think straight. I'm drowning in my ocean with confessions that I made. I hope you'll never get to see me like this. I'm sorry that I can't be the one who is great. The voice is getting louder. I don't deserve to live. I want to make them quiet. Why did det här var väl onödigt. Nej men hej Charlotte. Ja, ja, ja. Nej, det är ingen fara. Absolut inte. Nej. Jaha. Nej men säger du det? Ja, men absolut. Ja då. Ja. Ja. Ja, men då så. Det här var väl onödigt. And I know people say. Making me drown. Find a